Mais. Mais. Ja. Vad fan du håller på med nu? Jag spiste mais. Det var sist. Ja, det var mais på fredagen. Ja, det var ganska grej. Spiste mais på fredagen? Ja, det. Spiste sånna här liksom nacho-grejer. Ja. Ja, med bönor och så hade vi med ja, det var selvfølgelig ost på toppen och kött och grejer. Så ja, det var ganska gött. Kjempe mais. Ja, det var det.